Hamra Hamborg genomför kommunikatören sedan 2004 därför att vi vill veta så mycket som möjligt om våra kandidater. Dessutom är våra kandidater lika viktiga för oss som våra kunder, minst lika viktiga. Vi har ett tema för kommunikatören varje år och årets tema har egentligen utvecklats från tidigare års teman som har varit sociala medier, transparens, kommunicera i kris och nu landade vi egentligen i förtroende. Det finns flera anledningar till att vi gör kommunikatören. Dels är vi naturligtvis intresserade av att veta hur våra kandidater ser på sitt arbetsliv. Det är bra information för oss och även för våra kunder. Sen vill vi också medverka till att höja statusen på kommunikations- och marknadsföringsyrkena. Och dessutom så vill vi premiera goda kommunikations- och marknadsföringsinsatser genom att låta kandidaterna, alla som svarar på enkäten, rösta fram bäst på kommunikation inom olika områden. Det vi vill göra är att ta reda på vad är kommunikatörens roll i förtroendet hos organisationer och företag. Och då har vi bjudit in Per Schlingmann för att analysera årets resultat och se vilka slutsatser han drar utifrån svaren. För mig är förtroende, kan man säga, det är någonstans själva DNA i all kommunikation. Eftersom förtroendet väldigt enkelt uttryckt handlar i grund och botten om vi litar på varandra. Om någon vill kommunicera med någon annan litar vi på det som den som vill kommunicera med mig faktiskt säger. Och egentligen borde ju det vara en hygienfaktor. Egentligen borde vi leva i en ekonomi och ett samhälle där det vore självklart för oss att tro och lita på varandra. Problemet är att det inte är så. Och väldigt mycket av förtroendet ifrågasätts. Väldigt mycket av företag och organisationers avsikter ifrågasätts. Jag tror att idag så är det helt avgörande för företag i dess ledning att ha kommunikationskompetens. Därför att väldigt mycket av det man gör kräver kommunikation för att attrahera medarbetare, attrahera kunder, bygga och stärka sitt varumärke, bygga förtroende. Så att, jag tror att när vi ser nya rekryteringar framöver så kommer man också titta mycket mer på den typen av kompetens. Jag tror att kommunikatörens roll kommer att utvecklas på massor av olika sätt. Dels så tror jag att den huvudsakliga utvecklingen är att vi kommer att se mycket mer av ett holistiskt perspektiv där kommunikatören jobbar mycket, mycket bredare i företagsorganisationer. Alltså inte bara med klassisk kommunikation utan anlägga kommunikativa aspekter på andra saker. Parallellt med det så kommer vi sannolikt också ha en utveckling med mer av specialisering där människor som är duktiga på sociala medier eller medierelationer eller kundrelationer kommer att fördjupa sig i det. I år har vi ett större nätverk än vad vi någonsin har haft. Så det är 24 000 personer i Sverige som har fått undersökningen. Och av dem har vi fått svar av drygt 3 400 personer. Jag har svarat på det nästan varje år som den har funnits med. Och jag tycker det är spännande att få se de olika förändringarna som har kommit fram inom kommunikatörsrollen. Man får lite ett kvitto på det som man tycker själv är viktigt att jobba med i sitt företag. Och ja, som man kanske inte alltid har mandat att göra. Just nu saknar jag arbete, står mellan jobb och men vill gärna arbeta med förtroende. Söker tjänster inom ledarskap och management och så, och där är det väldigt viktigt. Ja, i år hade vi istället för att lotta ut en Apple TV eller en pryl så valde vi att lotta ut ett nytt jobb, vinn ditt drömjobb. Och responsen på det var ju helt fantastisk. 1200 personer har tagit sig tid och engagemang och skriva ner en motivering till varför just de vill ha ett nytt jobb. Så vi har ett digert arbete framför oss, men väldigt roligt att gå igenom de här ansökningarna och hitta den kandidaten som ska få ett nytt jobb via Hamra Hamborg. Jag skrev en liten motivering faktiskt och jag är på jakt och söker på flera fronter så att där finns en motivering även för mig, även om jag inte tror den håller kanske hela vägen. Det finns kanske bättre. I år så har det 71% av respondenterna som har angett att de vill byta jobb inom det närmaste året. Och det är en anmärkningsvärt hög siffra. Det har stigit från tidigare att lägga runt 60%. Så att det är en 10% ökning på antalet som vill byta jobb inom det närmaste året. Man kan läsa mer om resultatet av undersökningen på vår hemsida där rapporten finns att ladda ner. Och där lägger vi också ut olika nyheter och intervjuer med vinnare och så vidare.